God morgon hörni och varmt välkomna tillbaka ska ni vara till en helt ny rykande färsk video. Så där snabbt har jag fan aldrig sagt det förut. Idag är det så mycket som onsdag. Jag håller på att vänta på ett samtal från If. Alltså jag har ju mina försäkringar hos If. Eller nej, jag har inte mina försäkringar hos If. Jag har bara en hemförsäkring. Och varför undrar ni? Jo, för att person- och så här, hälsoförsäkring, eller vad heter det, olycksfallsförsäkring, det fick inte jag teckna på grund av att jag har haft anorexia. Hur sjukt är inte det? Så att du måste ha varit frisk i x antal år för att få teckna en sån försäkring. Så att jag går liksom, jag är helt oförsäkrad. Det var någon försäkringssnubbe som ringde mig igår och bara så här: ah, du har bara en försäkring, tänkte kolla, är någon speciell anledning till det? Jag bara ja, för att ni nekade mig när jag ville teckna en, för att jag har varit sjuk i anorexia. Alltså det är så jävla sjukt tycker jag. Nej men så han skulle ringa upp mig, så skulle vi se över våra försäkringar. Han kommer ju mest troligt försöka packa på mig någon annan skit liksom än just det jag vill ha. Men som sagt, jag vet inte om jag kan teckna den än, för man måste göra en sån här hälsodeklaration. Och sen utifrån det då så bestämmer de sig. Alltså det ser ut som en fucking jävla svinstia här i vanlig ordning. Alltså jag håller på att få damp på mig själv. Nej men alltså jag blir så trött på mig själv. Jag är en person som alltid vill ha det liksom fint. Åh, nu ringer han. Fan, jag behöver locka håret. Jag får göra det samtidigt. Är för livförsäkring egentligen ett efterlevande skydd? Du vet jag inte, har du någon sambo idag eller? Nej. Nej. Men skulle man skaffa det i framtiden om man har några bolån? Har du några sådana löser ute? Jag har lockat mitt hår. Ska börja att sminka mig snart. Men alltså hörni, ser ni de här ögonbrynen? Nu är de inte uppkammade, vänta, vi kanske kan göra det. Färgen sitter ju också lite kvar på huden fortfarande. Men alltså jag är helt jävla chockad av Depend. Alltså den där browstudion som de har naglar, de har allt liksom. Nu ska jag snart iväg. Dels så är det en utförsäljning på A-House, typ såhär Celine Bottega, alltså 70%, jag bara, ursäkta. Efter utförsäljningen så ska vi direkt till Vad det vill, där bland annat Daniel Paris, eller ja, det är Daniel Paris och Hanna Graf som har styrt ett event. Så vi ska dit och ta en liten drink med dem. Ja, sen så ska vi på ett ska jag på ett annat event på Asian Post Office som Redgert Koms har styrt ihop. Alltså älskar Redgert Koms. Så det blir nice, det blir nice. Ni får hänga med mig. Okej, vad säger vi om det? Ni bara, använder du något annat än den här tröjan? Nej, jag gör fan inte det. Okej hörni, jag är redo för galej, höll jag på att säga. Det blev ingen utförsäljning för att jag kom på att jag har glömt att spela in ett samarbete som ska vara klart idag. Nu sticker vi ner till Vad du vill, kollar in Daniel och Hannas event och sen sticker vi till Apo. Vilket jävla upplägg hörni. Ja, nu drar vi. Det är här inne festen är hörni. Jag ser redan Daniel stå i någon slags paljettklänning eller något. Wow, wow. Gud, hör ni ens mig? Jag tycker det var mysigt när det börjar bli lite så här julbelysning. I really like it. Hej! Men gud, nu är det så mycket profiler här. Det är så mycket profiler, jag blir helt till med. Ska ni in eller? Gud vad trevligt! Kom så går vi, kolla, jag hittar lite profiler här på vägen. Food Geeks, hello! Den här jävla kameran, men det är samma! Gud, det var så länge sedan. Alltså det är lista på grejer. Tänker man en blacklistan, hade varit stelt. Malin Norlander. Välkommen. Yes, tack snälla. Tack så hemskt mycket. Gud vad trevligt. Vad är det för klänning? Alltså Daniel fucking Paris. Vad är det för klänning? Jag såg den utanför, för det är en diskokula där inne. Jag tror det är Daniel Paris. Där var Alexandra Skågerman. Jag vill inte vara.
Okej, nu har vi precis lämnat vad det vill. Vi tyckte att det varit jättejobbigt för att, som sagt, vi kunde bara vara där en halvtimme. För nu ska vi på den här middagen på Apo. Och precis när vi skulle gå, då skulle de hålla det här talet. Så vi bara, nej gud. Och vi, ja. Det blir lite stelt att bara dra mitt namn prata. Ja, exakt. Men ja, nu är vi på väg i alla fall. Och nu blir det middag på Asian Post Office. Där har man aldrig varit. Jo. Spännande med nytt. Ja. Hej, grabbar. Vad fan sitter de här idéerna? Är det här inne? Ja, det är där inne. Kolla vilken snygging som kommer här. Känns som att jag är 18 igen. Ja, jag vet, jag bara. Det är vloggas. Det är vloggas. Ja, det är bara jag. Här är vi, Jasse. The one and only. Vi är tydligen inte bra för varandra. Nej, men jag har liksom tre enheter. Har du skjutsat över din? Ja, det har jag. Oj, nu kommer in grejer här. Nu kommer in grejer. Oj. Bring the food. Bra. Det var länge sedan man såg en sån här liten... Camera. Nej, men en sån här. Vad tog upp en av? En sån här liten tv. Jag menar att man liksom så... Den kan vi skriva ut. Ja, det kan vi göra. Share it. Men gud! Skål! Falling deeper, cold and nice, 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 저던 내 사랑이시고 기대만 하고. Jag är tillbaka hemma som ni kan se. Min brorsa var precis här och hämtade Goliat. Lilla Goliat. Vi var ju som sagt och hämtade ut ett paket från ASOS. Jag skickade tillbaka typ allt i förra paketet, för det är verkligen, det var ingenting som var bra typ. By the way, alltså så jävla osexigt. Alltså förlåt, men det här är anledningen till varför jag inte tror att jag kommer träffa en kille i Sverige. Alltså svenska killar, de vet fucking inte hur de ska bete sig, höll jag på att säga. Nej men alltså så här, de kan alltså mitt Tinder game, jag har laddat ner Tinder. Jag tycker Tinder är sämst, alltså sämst. Men jag var så här, I give it a go. Och jag tycker att svenska killar är så fucking lame. Alltså jag är väldigt osvensk av mig. Så jag är så här, jag vill inte sitta och chatta i ett halvår. Utan jag vill så här, okej, okay, hej, ja vi har matchat obviously. För att vi tycker att varandra ser bra ut. Ska vi ses i verkligheten och se om vi tycker det är nice liksom. Färdig med saken, make it quick. Sitta och prata i ages, alltså nej, I get bored as fuck. Så jag skrev min Tinder-profil, bara swipa vänster om ni har Tinder för att sitta och chatta. Swipe höger om ni har balls och vill träffas, typ så. Och då jävla hände grejer, då, det var någon kille som bara, hej, vad gör du på lördag? Jag hämtar upp dig, bla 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 bla. Jag bara, all right, nice, shit, det är fan nu på lördag. Jag tror dock att han typ kan vara en våldtäktsman. Men sen har vi en annan kille här där som heter Jonathan. Som hade skrivit sin bio typ, följ med mig och träna eller följ med mig på ett glas. Och jag bara, jag följer gärna med på ett glas. Så här, träning, nej. Nej men jag tycker det är svinnice att träna också. Men jag känner så här, första gången man ses, ses man verkligen på gymmet och så här, bara ja, nu ska vi träna veckorna. Nej men alltså. Och då skrev jag, följ gärna med på ett glas. Han bara, någon kväll nästa vecka, jag har följt upp den här och jobb i helgen. Han jobbar som brandman, sexigt. Jag bara, jag kan bara tisdag nästa vecka. Han bara, det funkar för mig. Jag slutar 17:30 och efter det är jag ledig. Vill du hänga med och klättra så tar vi ett glas efteråt. Och det tyckte jag ändå var så här, ja, kul, men det var fortfarande så här, jag sa att jag ville ta ett glas. Alltså vi kommer ju inte ta ett glas efter klättringen, det fattar ju vem som helst. Och då skrev jag bara, oj vad kul, jättegärna, aldrig klättrat också, kan bli en otrolig syn för dig. Han bara, roligt, jag ska lära dig allt jag kan. Ja, kalla klättercenter är schysst. Kan kanske plocka upp dig med min pluttbil på vägen, vart bor du? Till att börja med, varför skriver du pluttbil? Alltså, inte för att jag behöver någon som glider omkring en jävla hummer eller så, ni fattar, utan det är så här, bara, skriv inte pluttbil, alltså. Och jag bara, yes, alltså här har vi en gentleman. Han hämtar upp mig och vi drar och klättrar. Så jag bara, gärna, vill gärna bli upplockad i pluttbilen. Jag bor på Östermalm så det kanske blir en omväg.
Alltså så här, hade han skrivit här nu, absolut ingen fara, jag hämtar dig 17:30, be ready, då hade jag bara pluspoäng, pluspoäng. Han har pluspoäng redan, men nej, då skriver han, du kanske kan ta dig till Solna centrum så hämtar jag dig där, jag kan vara där 18:15. What about no? alltså var en man, alltså fucking hell, jag måste flytta från det här jävla landet alltså. Tradiga jävla karar. Sorry, nu drar alla. Alltså kolla, jag har beställt en hatt. Kanske inte jättebra att testa den här när man är osminkad. Det kommer se ut som en svamp. Hallå. Jag orkar inte. Hörrni, jag öppnar det här sen. Jag måste ta en dusch. Vi ska iväg på middag på Hallwylska sen. Och jag tänker att ni får hänga med igen. Men jag tar en dusch så länge så ses vi strax. Så hörrni. Jag har duschat, jag har lockat mitt hår. Jag kände att det behöver inte ni vara med på, eller hur? Nu har jag snart sminkat mig helt klart. Jag kommer att möta upp en tjej som heter Matilda. Matilda Borgström, hon som var med, hon som kom tvåa i Bachelor, snälla någon. Alltså, fan, hon skulle verkligen vinna. Jag skiter i att folk säger så här: ah, man kan inte säga hon skulle ha vunnit, det är taskigt mot den som vann. Nej, jag hade en favorit och det var Matilda. Och jag är ledsen att inte hon vann. Färdig med saken. Och vi kommer ta en drink i Sturebaren tror jag. Innan vi ska till Hallwylska och käka middag. Sen kommer ni få hänga med mig imorgon. För då ska vi till frisören. Och sen så jobbar jag hela helgen. Men jag tänker ni får hänga med imorgon också. Okej, guys, I am ready. Och ignorera kaoset i bakgrunden. Tack på förhand. På mig har jag den här snygga klänningen. Som jag visade upp från Chiquel i förra videon. Och ett par lårhöga stövlar från Naked. Jag är på kamera varenda dag, still. Ja, det är så, fan vad nice. Det är på security cam. Skål, gumman. Igen, vilka jävla vinhagger. Hey, my god. Snyggingen. Och du ser precis ut som skit. Kommer in och ser ut som en jävla primadonna. Förlåt, vad är det här? Nej, men alltså, vad är det för outfit? Matilda bara, jag ser ut som skit, jag bara, troligt. Nej, men också såhär. Snygg. Titta, fräsch ändå, eller hur? Ja, jag tog det lugnt igår, höll jag på att säga. Det gjorde jag inte, eller alltså, så här, jag tog det lugnt. Däremot så tyckte jag att det var en toppen idé att dra en liten sväng in på Soapbar. Alltså jag har inte varit på Soapbar sedan Sundsvall brann liksom. Skulle in där och göra, ja. Alltså stod jag liksom, jag och Ann stängde Soapbar och sjöng till Lejonkungen liksom. Ja, jättebra. Men hörni, idag är det fredag. Jag ska möta Victor nu för att dra på Joe and the Juice, shocking, och käka lunch. Och sen ska jag till frisören. Och jag tänker väl att ni får hänga på, eller hur? Då var vi här, hörni. Never seen me here before. Alltså, vad är det för härlig färg du har på skjortan? Lavendel.
lavendel. Alltså det är så roligt att Malin fortfarande tycker det är så bra content att få fota och filma en fucking smörgås. Som att det vore liksom hennes pojkvän liksom. Det är en Joe-smörgås. Joe är din pojkvän Malin, du måste släppa honom nu, han är intressant. Nej, inte mitt ex. Hennes Mats, hennes smörgås också. Skål! Så hörni, då är jag på väg. Om 10 minuter ska jag vara hos frisören och det är bara runt hörnet så att det är inga konstigheter. Det var en hel del skvaller kan man säga på Joe and the Juice så att därav ingen mer content. Och som Victor sa också, han bara, men hur jävla mycket content kan man ha på en macka? Jag bara, ja, säg det. Hörni, nu drar vi och fixar håret. Jag tror kanske vi ska tona mitt hår idag också. Så jag tror det blir toning, uppflyttning av håret och så lite uppfräschning liksom. Alltså Steffi är så jävla jävla grym. Jag rekommenderar verkligen henne. Duktig på styling också. Ska hon fan ha. Steffi. Nej men hallå. Hej Vinisen. Åh vad lyxigt att ha en liten frisörshund. Och där ligger du och har det jävligt bekvämt, säger jag. Steffi, kolla min outfit, jag är helvit. Åh, för fan vad nice. Nej men du sa ju att jag inte fick vara helvit. Nej, vad i helvete. Oops, sorry, not sorry. Alltså, vad fräscht. Alltså det här är liksom slingor som jag tappar mellan återbesöken liksom. Och då sparar man ju dem för att sätta i dem igen. En av de här slingorna tappade jag typ så här på halvilska när jag stod och pratade med snubbe. Och så bara, zitt, jag bara, oj det var lite hår. Nej, gjorde jag. Hur mår du då? Jag mår bra, mår du? Det är bra, man var ute en liten sväng igår där för ovanlighetens skull. Det är därför vi hesta och skrikit hela natten. Nej men alltså, det är så sjukt. För när, när rösten precis hinner återhämta sig. Ja. Då är det torsdag eller då är det helg igen. Så då låter det lika. Så att det har typ en dag i veckan jag låter normalt. Tänk att allt det där sitter på mitt huvud. Helt sjukt. Tjena pudeln, kolla. Alltså kolla mitt vanliga hår, jag ser ut som de leva. Ja men sluta, vad trevligt. Service. Ja. Service. Vill du ha en cola också? Ja, jättegärna. Tjena det här. Hur fan mår du? Okej, nu ser du. Jag ska kolla på fotboll. Ja. Nästa söndag. Ja, då får du lova mig det. Ja, nej men jag hoppar 100%. Det var inte speciellt all, men det är verkligen inget. Åh! Alltså man sitter gott och så här. Nu är det en liten buffé, välkommen. Jag kan ju inte sluta äta de här när jag väl börjar, så det är kallt. Är det bra, Hampus? Det är bra. Det är bra. Har du match i helgen? Måndag. Ska du ut ikväll? Ja. Det blir kul. Så hörni, jag beklagar uppbrottet men jag har haft full sjå med att fixa mig. Jag är nöjd i håret som vanligt efter jag var hos Steffi. Alltså jag blir alltid så nöjd, hon är fan grym. Men hörni, nu ska vi göra något jävligt kul. Johanna fucking Nordström har löst biljetter till mig och Erika. Så vi ska till Södra Teatern och kolla på Ring Polisen med Johanna Nordström. Alltså jag har aldrig varit så här taggad i hela mitt liv. Alltså jag håller på att smälla av. Först ska jag och Erika käka en middag på Shocking Halvylska. Det här blir kul hörni, nu kör vi. Oj vad trevligt. Vilket välkomnande hörni. Jag har redan fått så mycket komplimanger för min outfit. Försökte du ducka kameran? Nu är vi på Halvylska. Vi ska försöka få något i magen innan vi drar till, vart fan var det nu då? Södra Teatern och kollar på Johanna Nordström. I'm very excited. Hur många gånger har jag filmat maten på Halvylska? Det är underbart. Är du taggad? Så taggad. Jag är fan riktigt taggad.
det är stortackat. Jag tog precis en liten... Vad bra! Nej, men jag sa det, jag tycker liksom att Johanna Nordström är svinrolig bara hon pratar. Så att nu när det är liksom komik... Nu är det big thing. Men alltså, jag är så taggad. Nej, men jag med. Nej, alltså, jag håller på att smälla av det. Vi är här. Vi är här. Jobbade du där? Har du bytt? Ja. Bytt yrke? Jag har bytt upp mig. Ja, verkligen. Level up, level up. Hallå? Malin Olander. Tack så hemskt mycket. När började du då? Jaha, men då så. Men gud, man får ta med sig bärs nu. Nu kör vi. Gråtfärdig. Vad bra. Alltså, jag hade sett en kvinna springa så snabbt i hela mitt liv, men hon letade efter baren. Ja, det var där nere. Vi liksom vi gick förbi den. Herregud, jag hade sett en kvinna springa så snabbt i hela mitt liv. Men någon som är törstig. Jag är effektiv. Ja, visst. Det är också Torbjörn, Erikas favorit, som vi kör innan. Tår. Så du är ju kåt, typ. Men gud, jag har snabbare till baren så att det inte tar slut. Vad händer? En gud trycker sig in. Vad gör hon? Kan du fråga om de har en flaska? De kommer ju. Det blir lite chips också. Erika står fortfarande i baren. Jag ska försöka lista ut vart vi sitter. Jag hoppas hon har fixat riktigt bra platser. Annars lägger du risigt till Johanna. Nej, jag skojar. Sektion parkett. Ja, skitsamma, vi får se. Vi får se, hörni. Jag är här, Erika. Erika. Hur många glas har du köpt? Köpt en flaska, tror jag. Ja. Hej och hå. Ja. Du jobbar klubb. Ja, jo, åh fan. Hon bara, du jobbar klubb. Tror du inte jag ska lösa det här, eller? Jag har också en, kolla skillnaden på dig och mig här just nu. Du bara kassar allt på mig. Ja, men vet ni vad? Vi ska ha parkett. Kolla vart det står parkett. Jag måste lägga ner kameran. Jag kan inte filma mer nu. Jag har händerna fulla. Ja, vad har jag gjort? Parkett. Ja. Jag tror att det är de bästa biljetterna, Erika. Ska jag hålla i biljetterna? Ja. Ja, men de där lilla biljetterna, de hjälper inte jättemycket, ska jag tala om för dig. Nej, jag vet inte så. I don't care. Nej, jag vet. Men jag vill bara lägga ner kameran, all kolla. Men vi gör det, vi sätter då. Är höger eller vänster? Ja, du har biljetterna. Höger stod det. Vad spiller ut vin? Det är ingen som kollar på mig just nu när jag som en bloggkamera. Två chipspåsar och två glas vin. Ner. Alltså, jag tror ingen fattar hur taggad jag är på det här. Var det här? Titta. Hallå? Vi är här, vi hamnar till och med bredvid Johannas föräldrar. Så jävla trevligt. Fy fan vad kul att vara här, äntligen. Helvete, fy fan, jag har varit i Kristianstad. Vad fan gör man i pandemi? Det slutade med att jag ställde mig på en scen i drakdräkt. Förtjänar faktiskt inga applåder, kan jag tycka. Ställde jag mig där med en champagneskål på huvudet. Vilket filmades. Det filmades, spreds i media. Tidningarna började höra av sig till mig. Jag blev ansiktet utåt för festen i coronapandemin. Jag dör för Johanna.
finnare. Vi satt också bredvid hennes familj och vi har tagit med dem nu till Hallwylska. Och det ska vara kul hörni. Tack för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera, likea och kommentera, så ses vi nästa gång.